Bygg ett tåligt och underhållsfritt räcke av tryckimpregnerat virke och få en säker och snygg inhägnad av trädäcket. Bygg räcket med standardhöjden 90 cm för att få ett bra fallskydd. Stakethöjden ger även altanbygget en proportionerlig inramning. Markera stolparna på 90 cm höjd. Mät ner 45 mm som är överliggarens tjocklek. Använd vinkelhake och markera på stolparna. Såga av stolparna. Mät och kapa en 45 x 95 mm regel till 85,5 cm. Placera den som en extra hörnstolpe vid fasaden. Loda in med vattenpass och fäst i fasaden med 4,8 x 75 mm rostfria trallskruv. Geringsåga en 45 x 45 mm skruvregel i ena änden. Håll regeln på plats och markera för kapning så att skarven hamnar mitt över ett stöd. Fäst regeln i överkant på stolparnas utsida med 4,8 x 75 mm rostfria trallskruv. Mät, kapa och fäst övriga reglar. Geringsåga ytterhörnen. Mät och markera 100 mm från trallgolvet och sätt en nedre skruvregel på samma sätt. Anpassa staketspjälornas bredd så att de passar mot husets befintliga räcken. Klyvsåga tryckimpregnerat trallvirke 28 x 120 mm till 28 x 45 mm. Börja med att såga bort trallbrädans rundade kant. Mät avståndet mellan de övre skruvreglarnas överkant och de nedre skruvreglarnas underkant. Ställ in längdmåttet på geringsågen. Och kapa. Placera ut de tillkapade spjälorna jämnt mellan stolparna och bestäm hur långt mellanrummet ska vara mellan dem. Sätt spjälorna med den finaste sidan ut mot trädgården. Fäst den första spjälan med en rostfri trallskruv 4,2 x 55 mm. Loda in med vattenpass och fäst med ytterligare 3 skruv. Mät det valda mellanrummet och fäst resterande spjälor på samma sätt. Mät avståndet mellan stolparna och kapa till 45 x 45 mm reglar. Placera dem mellan stolparna för att dölja skruvskallar. Skråskruva i stolparna med 4,8 x 75 mm rostfria trallskruv. De övre reglarna ger extra stöd för överliggaren. Mät och kapa 2 stycken 45 x 145 mm regel till 85,5 cm. Placera reglarna i räckets öppning vid trappan för att få en inklädnad som döljer skruvreglarnas ändträ. Fäst med 4,8 x 75 mm rostfria trallskruv. Lägg 45 x 170 mm reglar på räcket.
så att de sticker ut 15 mm i trappöppningen. Markera för geringssågning i hörnet. Geringssåga och fäst överliggaren från undersidan med 2 stycken 4,8 x 75 mm rostfri trallskruv var 60:e centimeter. Fäst övriga överliggare på samma sätt. Lås geringarna med extra skruv i hörnen. Tryckimpregnerat virke innehåller salter som kan tränga igenom en täckmålad yta och missfärga den. Vänta 1 år innan du målar så hinner salterna tränga ut ur virket.